Lyssna! Vänd dig om till kameran. Lyssna! Det här är Keir Action. Vänta, kameran! 2009. Kör du? Ingen kamera, ingen kamera. Vad är det? It's a key action, keeping it real. Fett med soff. Alla vill ha Keir. Alla vill ha Keir. Alla vill ha Keeping it real. Törstig eller? Ja, vi är så fjärdiga. Fett med soff, körda. Vad fan är linsen då? Vad fan är linsen? Där är den, ser du. Där är den. Skit i det. Skit i det. Cash på konto. Pensionen så högt alltså. Jag filmar. Jaha, men fan jag så posar det. Det här är då Medborgarplatsen, en helt vanlig dag. En helt vanlig dag. Fuck you! Här har vi ett av förslagsbarnen till exempel. Lugn!